Nu ska vi ha ett riktigt, jag tänkte vi skulle göra en riktig överraskning. Ett riktigt shownummer, ni vet, med sång, med dans, med allt sånt där. Och då ska vi ska greja till lite. Dra för, vi kan dra för den här ridån. Ja, bra. Och så får du hålla på bakom och så kommer det om en stund. Och då blir det som, så här, som lite roligare för er, för det blir mer som en överraskning när du visar vad det blir när jag har gjort färdigt. Så ja, bra. Det tar en liten stund, jag håller på bakom nu, så det tar Då får ni vara beredd på att det tar så på den. Vänta lite, men det kommer snart. Nu undrar ni allt, va? Det blir inte porrfilm. Nej, nej. Jag tror många av er som sitter och tittar nu, ni tänkte, för tja, om gubbfan ska visa porrfilm, va? Nej, ni. Det här är Sveriges Television, det går, det får ni se på de andra. Vet ni det, om ni har kabel-tv eller sån här parabolantenn, vet ni det, då visar de porrfilmer mitt i nätterna. Har ni sett det? Har ni gjort det, va? Ni vet, i Viby där Hilda och jag bor i vårat hus, vet, vi har ju varken kabel-tv eller parabol. Vi kan ju inte se det där. Hilda och jag, alltså det är inte klokt. Vi har sett in porrfilm en gång, Hilda och jag. Och ni, det blev så tokigt så det kan jag aldrig dra. Hinner jag tala om det här nu? Men nu, hörni, ja, bra. Alltså, jag ska ta ett kort. En dag så kom jag hem till Viby. Ja, och då satt Hilda i telefon och då tar de med sånt här nollskitnummer. Det vet ni vad det är? Ja, nollskit. Mm. Och då ringde på Malena Ivarsson. Ni vet, hon har sån här hitta linjen, Marenas hitta linje. Ni vet, hon sex professorska som kan så mycket om det där. Ja. Då talade Malena om porrfilm, förstår ni. Och då sa hon det säkert. Då sa hon det att många människor hyrde såna här porrfilmer. Men det ville de inte låtsas ve, för att de tyckte väl att det var lite förärligt. Och det kan ni ju förstå att ni tycker. Men, menar Malena, det behövde ni inte tycka. Utan det kunde vara två, vet ni, som hyrde en porrfilm ihop och tittade på tillsammans. Och då kunde det tjäna som en sorts inspiration för samlivet och äktenskapet och så vidare. Det gick ut på det, om man säger. Ja. Och då kom jag innanför dörren och då säger Hilda till mig, för det här är inte klokt. Vad säger du, Hjalmar? Tycker du vi ska hyra en porrfilm? Nej, sa jag till Hilda. Är du tokig? Hyra porrfilm, du och jag, aldrig i livet, sa jag till Hilda. Men så la jag till att om du, lilla Hilda, absolut tycker att vi ska göra det, så vill ju inte jag vara den som sätter käppar i hjulet för det, sa jag. Och som tur var ville att vi skulle göra det, förstår du? Ja. Så vi bestämde oss då, Hilda och jag, för att vi skulle hyra en porrfilm, förstår du? Ja, så tokigt. Och vet ni, vuxna människor kan ju bli så barnsliga. Så vi satte kryss i almanacka och bestämde till och med vilken dag det skulle ske. Och så gick vi kring hemma och sa, den dagen, Hilda, då, na, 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 na. Och vem tror ni skulle hyra porrfilmen? Ja, självklart, ja. Och jag är ju inte blyg, det är ju inte det. Och ni vet, när ni åker ut från Kumla, om jag säger till vänster, så ligger in bensinmack. Och där har de videofilmer och sen bakom ett skynke så har de porrfilmer, för jag har sitt andra som har varit där före mig, så jag vet ju att det är det de har. Och då tänkte jag, nu går jag bara rakt in, tänkte jag. Jag går rakt fram, jag tar första bästa porrfilmen som jag ser. Och det gjorde jag, och den hette Jökboet. Jag tänkte, det måste ju vara något ordentligt, ja, när det heter så. Men då var det jänta, hon var där, hon förstod det här och sa, nej, ta inte den, sa, för den är ingen hets i, sa, och så där, utan ta något annat. Ja, du får rekommendera något, sa jag åt den, för jag begrep att hon kunde. Så hon smitt in bakom skynke då, och jag stod kvar och väntade. Och då ropade jag till henne, du, sa jag, du, ta en... Ta en riktig jävla dyngrulle, sa jag till henne. Vad fan, en vill ju inte dö nyfiken, det vill jag ju inte göra, eller hur, va? Nej. Nej, ska det vara, ska det vara ordentligt, det tycker jag, det gör, va? Ja, då kom hon fram då till sist i alla fall och visade mig och sa, vad säger du om den här, sa. Och ni förstår, det var en film som hette Utan trosor med Vilda Valle i Vekhyttan, hette det. Så den hade regionala anknytning, förstår ni vad jag menar? Och hon menar på att den här Vilda Valle, han skulle vara jädra bra. Jo, hon var med! Vad hette hon? Den måste ni ju känna till. Vad hette hon? Pilska Pia från Mullhyttan, den! Ja. Det visste ni, ja, för hon var ju med för länge sedan i den där andra, långt ner i Hallsberg, som du gjorde för länge sedan. I alla fall, jag tog den. Och då fick jag visa lemitigation. Det tror ni inte, det är säkert. Alla de som hyr porrfilm får visa lemitigation, det är säkert. Så de ska veta vad det är för den här jävla snuskbullar de har med att göra. Ja. Och så hem till Hilda, vet ni. Och hon satt i soffan framför tvn och hade hällt upp kaffe och bakat bullar. För vi skulle ha lite mysigt när vi tittade på det där porrfilmen. Ja, alla fall. Och vi satt där och vi fnissade och skrattade. Och så sa Hilda, nu får du sätta fart på den där filmen. Och jag gick fram, vet ni, och tryckte i den där videokassetten. Och det rullade igång. Oj, jävlar vad bra det var, hörni, va?
Jävla bra. Ja, det var så bra. Det var så dramatik. De spelade så bra. De hade så fina repliker. De sa inte mycket, men det de sa, jävla bra de sa, hörni, va? Och de hölls på ett biltak. Hela filmen igenom. De var uppe på ett biltak. Och ho, det kan jag tala om för er. Hon var inte frusen nu då, så den är inte där. Inte i klädtrasen hade hon på sig på hela filmen. Nej, och han hade ju en jädrans jättetur att inte fick parkeringsböter, för att säga. För jag tyckte de höll på bra länge med det där. Och så var filmen slut, det var inte mer med det. Och jag, en är ju inte dummare, en kan ju lista ut vad en sån där film ska handla om. Det kan jag ju göra. Men i alla fall, Hilda och jag, vi satt och vi tyckte vi hade varit med om en kulturupplevelse, tror jag. Och rätt vad det var blev Hilda, vet ni, gravallvarlig. Hon blev gravallvarlig, Hilda. Hon bara stirrade mig rätt in i ögonen. Plötsligt så sa hon bara, backa ut duetten. Jag brukar inte bli svarslös, men då. Jag tror jag fick en chock, först. Jag bara började stämma. Hilda, du kan ju inte, du är ju vuxna. Du kan ju inte mena. Backa ut duetten! Och ni vet, när Hilda använder den ton, fy fan, då är hon inspirerad. Det är hon. Var inget annat att göra. Jag backade ut duetten och vi satt oss i, vet ni, Hilda och jag. Jag körde iväg. Jag körde upp i en skogsbacke och drog åt handbromsen. Tror ni inte kärringar skulle upp på biltaket? Va? Och mitt i vintern, det var minus 20 grader kallt ute. Och inga kläder skulle ha på sig. Hon hade olika vantar och raggsocker på sig, kärringen. Hon frös ju fast på biltaken för mig, det är klart. Va? Och jag skulle karta upp och få ner, och det höll ju inte för mig. Jag får rakt igenom, jag fastnade här. Så här mycket hängde i minus 20 grader och mina ädla delar hängde och slängde i kupén. Jajamensan. Och hon skrek och jag sparkade. Och jag kom åt handbromsen, vet ni, så bilen började rulla. Och vi var uppe i fart, vi var uppe i 50-60 km i timmen, vet ni. Och brakade rätt in i jordens huset, pang! Betania hade höststation, tack för kaffet. Och jag säger det, det var tur att vi kom som vi gjorde. Vi fick 200 kronor för Hildas Lovika vantar och raggsocker. Det bar sig ju. Ja. Men ni vet vilket debacle vad folk börjar tala. Och jag sa till Hilda, vi låtsas inte om det. Vi låtsas som att det aldrig har hänt, sa jag till Hilda. Och sluta ring på nollskitnumren, sa jag, för det är ju inte bra. Och hon lyder ju inte mig, Hilda, ni vet hur det kan vara. Och då går jag över till Holgers käring Alice, de som bor grannen med oss, ni vet. Och då sitter, förstår ni, Alice och Hilda sitter och ringer på Malenas heta linje. Och de hör hur andra ringer. De är inte kloka. Och förra veckan, det var dags igen. Jag såg på Hilda när jag kom hem. Då började jag på en gång. Hjalmar, kom för att höra. Vi har ringer på Malenas heta linje. Vill du veta vad de sa? Nej, sa jag. Det vill jag inte. Men tala om det i alla fall, sa jag till henne, för att hon kan inte hålla inne med något. Och då visade det sig, förstår ni, att jag har ringit en gubbe på Malenas heta linje, förstår ni. Och han har sagt, det här skulle fan inte tala om bland folk, utan det är inte, jag har ju börjat. Den här gubben då, han har sagt, förstår ni, att han kan inte göra det. Om han inte får smeta in sig, förstår ni, över hela kroppen med Arboga leverpastej, va? Jag tror folk är tokiga, va? Och ni skulle ha sett på Hilda. Vad tycker du, Hjalmar? Ska vi prova? Nej. Någonstans får hon dra gränser, det tycker jag. Och jag visste ju att jag hade mitt på det torra, för vi hade ingen leverpastej hemma, det visste jag. Tror ni inte kärringar hittar en typ böcklingpastej längst in i kylskåpet? Och smetar in mig, förstår ni, över hela kroppen med böcklingpastej. Jag höll på att bli våldtagen och kattfan. Två dygn satt jag inlåst i garderoben innan han gav sig den där tokfan. Så det här är mera som en varning, menar jag, till. Ring inte på nollskitnumren. Vad ni gör, det är fara för liv och läm. Jag vet vad ni tänker. Jag ska se om det är färdigt. Ja. Jo, jajamensan. Det blir överraskning på slutet idag också. Hörrni, om i vicka så kan vi ju ses igen. Om ni har tid, om ni har lust och om ni har ork. Nu blir det tjusigt på slutet. Dröm vackra, goa drömmar. God natt och upp med ridån!